Hösten 2021. Sveriges energimarknad skakar rejält och det är inte längre bara klimatet som diskuteras. De kraftigt stigande elpriserna får allt större utrymme i både sociala och traditionella medier. Samtidigt närmar sig julen, en av årets mest energiintensiva perioder. E.ON behövde öka medvetenheten kring energianvändning och få folk att förstå att man med enkla medel både kan sänka sina kostnader och minska sitt klimatavtryck. Men det behövde sägas på rätt sätt, utan att inkräkta på den heliga julstämningen. Lösningen blev att klä vårt budskap i det juligaste vi har. I en omskriven klassiker lät vi högtidens okrönta drottning framföra vårt viktiga meddelande, förtäckt i en varm julhälsning. Med kampanjens hjälp lyckades vi flytta fokus från frustration över stigande elpriser till förståelse och julig värme. Ett litet, men ack så viktigt ljus i det energiintensiva vintermörkret.